Ja, visst, det är ju för att du har turné. Nej, men jag har inte blåmärken, jag lovar dig. Vi kör till med blåmärken på armen efter framför min armsår, han ska ge skriva. Just nu är jag på Sorren, så är jag på väg till. Kan man inte röra det här? Överallt i Kroatien, Esa och... Vi har Bia. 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 Och Esa. Esa och här har vi Lundberg. Bia! Bia, vad gör du då? Vad har du gjort här? Kom! Men vadå med dig? Var är han? Det är sant. Vänta, nej, vänta. Det är lugnt! Vad sa du då? Vad gör du? Ja, det gör inte jag. Ring i morse, men då var du med Mia där. På Balkan. Sa han inte det? Jo, du var med Mia på Balkan. Du får inte hänga med mig på toaletten. Jo, jag vet ju det. Kiki, kolla hit då. Stilla och titta rakt. Fyller hon år idag? Ska du inte dit då?